Hej. Hej. Säg hej till svenska folket. Hej. Vilka är ni? Vi är Talwa Crew. Talwa Crew, all right. Yes. Och ni är från? Tyresa. Tyresa, Stockholm, okej. Okay. Yes. Hur har det varit att dansa runt omkring i Stockholm? Det har varit väldigt nice. Ja. Man har fått utvecklas som dansare, fått inspiration och upplevt väldigt mycket. Kul. Och nu är ni här på Riksfestivalen. Yes. Ja, hur är känslan? Man är taggad, jättetaggad. Jättetaggad. Mm. Mm. Det ska bli kul. Yes, ja. Yes. Jättekul. Ser väldigt fram emot det. Ja. Är det femte gången ni ska dansa nu tillsammans i danskvällen? Fjärde. Vad har ni lärt er under de här turnéstoppen då? Vi har blivit närmare som grupp. Vi har, och typ på scenen, alltså vi har inte haft sån publikkontakt, exempel. Jättemycket har vi lärt oss. Har ni fått det från feedbacken? Exakt. Yes. Mm. Använda olika nivåer och samarbete. Prova på nya scener också. Mm. Nice. Och om någon som inte vet vad danskursellen är, kanske tycker om att dansa, hur skulle ni berätta för den danskursellen? Det är en möjlighet att kunna utvecklas och träffa nya människor. Mm. Och man utvecklas som både grupp och individer. Och att man gör det för att ha kul. Mm. Alltså inte för att, man gör det ju också för att man vill vinna, men också för att ha roligt. Och man representerar sig själv också. Nice! Då får jag önska lycka till! Tack så mycket! Den här är för dem som inte är kvar här med oss. Vi tänder den för er. Vi har inte glömt bort er. Hur många mer ska falla och hur mycket blod ska gjuta?